Hallå, välkommen Gunnar. Tackar. Du har ju en bakgrund som forskare på SLU och Nordregio. Du arbetar även idag då på enheten för uppföljning och utvärdering på Tillväxtverket. Och det är både med landsbygdspolitik och den regionala utvecklingspolitiken. Och du har även under senaste året till exempel tagit fram ett uppföljningssystem för den svenska landsbygdspolitiken. Vad säger du av deltagarna här idag? Vi har ett bra gäng framför oss. Ja, precis. Jag såg lite kollegor och lite andra bekanta. Det är ett ganska snävt tema, så jag har full förståelse för att vi når upp till 30-strecket ungefär. Men jättekul att det är många som vill lyssna på det här. Och det ska bli spännande att ta lite diskussion i andra halvan också, såklart. Verkligen. Du har ju då varit delegat i en arbetsgrupp och jobbat med den här rapporten som du ska presentera och fått komma med lite kommentarer och synpunkter. Så att jag lämnar över till dig och som sagt, ni som tittar det här då, skicka in frågor i chatten så tar vi det på slutet. Och jag kommer även att skicka Gunnars presentation i ett mejl här till alla som deltagit idag och även en länk till inspelningen då efteråt. Men då Gunnar, lämnar jag över ord och bild till dig. Tack så mycket Thomas. Då ska jag dela min skärm här såklart. Så kan du bara vara ett kvitto på det innan jag tar över helt och fullt. Att den kommer upp på ett bra sätt. Jajamän, nu är jag med här. Ja, men fint. Bra. Tack så mycket för introduktionen och tack för att få komma. Vad kul att det kom en fråga från Landsbygdsnätverket om att höra mer om den här arbetsgruppen och om den här rapporten som arbetsgruppen inom OECD har tagit fram under den senaste tiden. Det handlar alltså om en rapport kring kunskap, politikutveckling och liksom ett paradigm kring landsbygdsutveckling och landsbygdspolitik som OECD har arbetat med under de senaste decennierna får man ändå säga. Jag heter Gunnar Lindberg, jobbar på Tillväxtverket som Thomas sa och tillsammans med Maria Alsved på Näringsdepartementet så sitter jag med som delegat i den här arbetsgruppen som kallas för Working Party on Rural Development. OECD har en regional policykommitté. Under den policykommittén så finns det olika arbetsgrupper. Det finns en arbetsgrupp för urbana frågor. Det finns en arbetsgrupp för territoriella indikatorer. Det finns en arbetsgrupp för governance och policygenomförande. Och så finns det en arbetsgrupp för regionala utvecklingsfrågor och regional utvecklingspolitik. Och där sitter vi med som delegater ifrån Sverige. Och det man får göra som delegat, det handlar väldigt mycket om att följa arbetsgruppens arbete, följa rapporter, projekt, delta i seminarier och möten och bevaka svenska intressen, men också komma med kommentarer på de olika studierna som görs. Och utifrån svenska perspektiv då självklart, men också utifrån tematisk kunskap. Den här arbetsgruppen har ju arbetat med den här rapporten som jag kommer presentera idag. Så det är alltså inte jag som har skrivit rapporten, utan det är ju personal på OECD-sekretariatet. Och vi som delegater har fått följa arbetet och tycka till. Arbetsgruppen har en ganska bred ansats när det gäller just landsbygdsutveckling och studier inom landsbygdsutveckling och landsbygdspolitik. Just nu arbetar man med projekt inom rural innovation, inom service och tjänster, inom övergången till en cirkulär biobaserad ekonomi. Man jobbar med ursprungsbefolkningar och studerar ursprungsbefolkningar och deras perspektiv inom det på regional och landsbygdsutveckling. Man gör studier på gruvregioner och gruvstäder och utvecklingen ser ut där. Och sen så arbetar man med det som man kallar för OECDs principer för regional utveckling, som är principer som ligger lite som ett raster utanpå allt det här, där man har tankar och funderingar kring hur landsbygdspolitik och regional utvecklingspolitik bör fungera och genomföras. Så det här är områden där man genomför rapporter och man genomför ju också, eller projekt ska jag säga, och man genomför ju också landstudier och regionala studier. Bland annat har vi en studie som OECD gör på Gotland just nu kring Gotlands utveckling.
och framtid, där man då åker ut och gör besök och samlar in data och gör intervjuer och så vidare. Den här rapporten som ligger till grund för det här seminariet, det är en rapport som kom för något år sedan, men som man arbetar väldigt mycket nu med att diskutera och lyfta fram i länderna och diskutera hur man kan utveckla såklart också. Och det har varit seminarier i Sverige med regeringskansliet och andra intressenter kring den här rapporten. Och det är egentligen en utveckling av ett paradigm då som OECD har arbetat med sedan förra århundradet, höll jag på att säga, men det stämmer ju faktiskt i det här fallet. Ett paradigm kring landsbygdsutveckling och det som tidigare var framförallt jordbrukspolitik då. Det är ett paradigm som nu utvecklar nya perspektiv på landsbygdsutveckling och det man kallar för well-being. Man diskuterar platser mycket mer detaljerat och utifrån nya perspektiv. Man tar en utgångspunkt i megatrender, utmaningar och möjligheter som följer med ett antal megatrender just nu. Och man diskuterar det här nya målet eller nya måttet på vad välbefinnande och platsutveckling och nationell utveckling skulle kunna vara. Man lyfter också fram väldigt tydligt, som OECD alltid gör, förslag på politik och exempel från olika länder på hur man arbetar med de här olika politikområdena, olika insatser och olika styrmedel och rekommendationer då kring hur man skulle kunna arbeta med det här. Och det som är lite spännande med den här rapporten är att OECD verkligen slår fast väldigt tidigt och väldigt tydligt att landsbygderna står för i princip all mat som vi äter, all energi som vi konsumerar, alla mineraler som industrierna behöver och att de är platser som vi besöker för rekreation och på fritid. Och det gör man väldigt tydligt och väldigt explicit i den här rapporten. Och man beskriver också att det tyvärr är så att det välstånd som platserna bidrar med ofta känns främmande för de människorna som bor där. Och att i OECD-länderna så ökar klyftorna i 24 av 28 länder när det gäller ekonomiska tillståndet och den ekonomiska utvecklingen. Och det såg inte ut så på alla platser innan den ekonomiska krisen 2009, men det har blivit så efter krisen och utvecklingen har varit väldigt dålig på många platser när det gäller återhämtning från krisen. Och det här man också tittar väldigt noga på olika platser, olika landsbygder, precis som vi gör i Sverige, och studerar de utmaningar man har och vad de utmaningarna beror på. Det här paradigmet då som OECD utvecklar vidare, det handlar egentligen om det här förskjutningen som har varit ifrån jordbruksstöd och stöd till i princip en sektor eller några sektorer med subventioner och produktionsriktade stöd via det paradigmet som man lyfte fram runt 2006 där man fokuserade på en bredare landsbygdspolitik, flera aktiva parter, flera aktiva myndigheter. Man diskuterade mer förskjutning mot konkurrenskraft och lönsamhet bort från subventioner och marknadshindrande protektionism. Och här tar man då steget i det nya paradigmet som kom häromåret till det här med multinivå governance, underifrån perspektiv, människors välmående så att säga. Och det man måste ta med sig här är att OECD studerar ju länders politik och bidrar med analyser. Och det är ju länder som har ändrat sig, det är inte OECD som har ändrat sig, utan det är ju ländernas landsbygdspolitik, jordbrukspolitik och regionalpolitik. Och det intressanta här är att studera de här trenderna. Och OECD har ju då satt upp ett ramverk för att strukturerat kunna göra det. Och nu kommer det en bild som är väldigt fyllig, men några av er kanske i alla fall har sett den här i OECD-rapporter de senaste 20-30 åren, där vi har det gamla paradigmet, det nya rurala paradigmet som man då döpte det till 2006 och det nuvarande, får man väl säga, paradigmet då, som man kallar för Rural Wellbeing, Geography of Opportunities, där man då fokuserar på välbefinnande utifrån flera olika dimensioner, ekonomiska, sociala och miljömässiga, och att man gör ett tydligare raster kring vad landsbygder och landsbygdsregioner är för någonting, och man diskuterar hur det här genomförandet och definitionen av vad som egentligen ska göras
ska göras mer utifrån inblandning eller perspektiv från olika sektorer, från icke-statliga organisationer, från medborgare och så vidare. Så det är det nya i det paradigm som OECD lyfter fram. Och det bygger då som sagt på att man ser de här trenderna i länderna helt enkelt. Det som man gör väldigt tydligt också i den här rapporten som är intressant att läsa och som är intressant att sätta sig in mer i, det är ju i att man tar sin utgångspunkt i det här med megatrender. Och megatrender då utifrån det perspektivet att de förstärker ofta klyftor, men de ger också möjligheter att utveckla landsbygderna och utveckla olika platser. Och de megatrender som man lyfter fram i rapporten, det är globalisering, teknisk utveckling, demografisk utveckling och miljö- och klimatförändringar. Och utöver att man lyfter fram det här som trender som kan förstärka klyftor och skapa också möjligheter, så då talar man också om att pressen eller trycket ökar på många platser. Pressen och trycket när det gäller klimat, extremt väder, natur- och miljötillgångar, vattenanvändning, landskap och städers utbredning, men också konflikter kring energiproduktion. Så megatrenderna är det som ligger till grund för mycket av det som man lyfter fram som motiv för varför man måste agera och vilket utrymme man har att agera. Och det OECD gör är att man beskriver framför allt hur de här megatrenderna tar sig uttryck för eller på olika platser. Och man utgår ifrån faktabaserade analyser kring tillstånd och trender, vad som kan observeras i relation till de här trenderna på olika platser, för olika sektorer och för olika människor. Och vilka möjligheter och utmaningar som de här megatrenderna ger upphov till. Och sen så relaterar man också vilken politik och vilka insatser som behövs för att bäst kunna utvecklas i takt med de här trenderna. Och som jag var inne på, så trenderna då, det är ju demografi, miljö, teknisk utveckling och globalisering, och bygger väldigt mycket på möjligheter som ofta är synonyma med lösningar, men som kräver någon form av aktiv politik, ett agerande för att man ska uppnå de här möjligheterna. Utmaningarna, de hänger ofta ihop med förutsättningar eller förmågor på olika platser. Som ni ser här så kan det handla till exempel om att man har en åldrande befolkning, en viss avfolkning som då skapar högre kostnader för att leverera service, välfärdstjänster, skola och sådana saker. Och att man försöker hitta vilka möjligheter som finns inom ramen för den megatrenden också. Det kan handla om globalisering som skapar konkurrens från nya marknader där man måste fundera kring hur man positionerar sig i de globala värdekedjorna. Men där man också har en möjlighet att locka till sig kapital utifrån, hitta kopplingar mot småföretag eller stora företag i andra länder. Och inte vara så beroende av de, man säger, agglomerationsekonomierna som tidigare var väldigt lokala och geografiskt bundna. Man kan koppla upp sig över helt andra avstånd och hitta nya nätverk att verka inom. Och man talar väldigt mycket om de här megatrenderna också utifrån teknisk utveckling. Och i rapporten så lyfter man fram vad man tror är avgörande tekniska utvecklingar de kommande 50 åren. Och man lyfter fram sånt som självkörande bilar, 3D-printers, drönare, nästa generations kommunikationsteknologi, utvecklad distansundervisning och utvecklad e-hälsa, för att peka på hur de här tekniska lösningarna också ska kunna bidra till att möta de här trenderna eller de utmaningarna som man ser med det här. Välmående, det är ju också någonting som är väldigt nytt i det här paradigmet, och det är någonting som genomsyrar, man säger, målet för landsbygdspolitiken eller vad vi vill uppnå med den utveckling som vi ser i samhället. Och här tar man ändå ett steg ifrån BNP eller bruttoregionalprodukt som de mått och diskutera mer utifrån livskvalitet, utifrån fler dimensioner och utifrån hållbarhet. Och diskutera kring vilka värden som finns på olika platser, både i landsbygder och städer. Och
hur olika mått på välstånd också skulle kunna användas för att sätta agendan för politiken och hur politiken genomförs. Och OECD har ju, som vissa kanske känner till, ett eget perspektiv, ett eget egen modell för det här med well-being också. Och det utgår man från i den här rapporten. Och de som har studerat till exempel det svenska BRP Plus känner ju igen sig här kring livskvalitet, olika perspektiv på livskvalitet och hållbarhetsdimensionen här kring kapitalstockar. Man går inte så långt som att man jämför länder i den här rapporten, utan man poängterar att det är det här som skulle kunna vara sätt att förhålla sig till välbefinnande. Och man lyfter fram exempel, till exempel Nya Zeeland som har tagit fram en välbefinnande budget som prioriterar olika perspektiv på hälsa och välbefinnande och ursprungsbefolkningars ambitioner. Och här kan man väl i alla fall reflektera över att Sverige har BRP+, men att det som man försökte göra inom ramen för statsbudgeten 2017 med breddat eller nytt mått på välstånd inte riktigt har fått fotfäste. Det finns ju många organisationer som studerar det här med livskvalitet, bland annat Esbon som har bidragit med kartor till den nya territoriella agendan när man tittar på det här med life maintenance, life flourishing och good life enablers som ligger väldigt nära de här måtten som både OECD och BRP+ inkluderar. Om man ska säga någonting om hur OECD liksom uttrycker vad som står på spel, så är det här med klyftor väldigt, väldigt viktigt. Klyftorna ökar och man poängterar att de här megatrenderna också kan bidra till att klyftorna ökar. Och det här är någonting som vi också ser när man läser EUs nya territoriella agenda, TA 2030. Att man poängterar att människor och platser känner att de lämnas efter. Och EU är väldigt tydlig där i att man poängterar att det här kan ge resultat som missnöjesyttringar, fallande förtroende för stater och demokratiska samhällen. Och att det är ett viktigt motiv till att arbeta med utveckling i alla delar av landet. Att de här klyftorna inte ska uppstå eller vidgas. Och klyftor, det kan ju handla om klyftor inom olika områden. Det kan handla om ekonomisk utveckling, service och hälsa, infrastruktur eller sådana saker som myndighetsservice. Så att man känner att man får samma myndighetsservice i alla delar av landet. Och det här var en karta som jag la in bara för att illustrera hur man kan studera det här på europeisk nivå. Den är från Esbon. Om man tittar på vilka områden som utvecklas väl när det gäller ekonomisk bruttoinkomst per capita då, vilka som är lagging, vilka som är left behind och vilka som är flourishing, så att säga. Det OECD gör i rapporten är att man tittar på några olika perspektiv. Man tittar på demografi, hur unga människor lämnar glesa områden, hur den demografiska försörjningskvoten riskerar att öka. Man tittar på det här med tillväxt utan sysselsättning. Många landsbygder har upplevt en tillväxt men inte till samma utsträckning sysselsättningsökningar efter den ekonomiska krisen. Och där ser man då hur olika typer av platser dras isär. Där vissa platser växer både när det gäller tillväxt och sysselsättning, och landsbygderna växer ibland med tillväxt men utan sysselsättning, och ibland inte med tillväxt heller. Man tittar på bredband som man har som en väldigt central indikator i OECD. Man ser på både tillgång och kvalitet till uppkopplingen, och man ser på digitala färdigheter där man ser stora skillnader mellan städer och landsbygder. Och det här är också någonting som skulle kunna ge upphov till en klyfta. Nu pratar jag väldigt mycket, väldigt långsamt, och jag har väldigt mycket att säga. Så jag märker att tiden rinner ifrån mig, så jag kommer snabbt gå igenom vad vi ser i Sverige, och jag kommer inte stanna vid de här bilderna. Det jag vill säga är bara att vi studerar samma perspektiv i det uppföljningssystem som vi har för den svenska landsbygdspolitiken. Och det är väldigt intressant att se om vi ser samma utmaningar, samma utgångspunkter för att möta megatrenderna i Sverige. Och som en del i det uppföljningssystemet av landsbygdspolitiken så har vi med 23 indikatorer. Och en del av dem är då inom samma områden som OECD studerar. Och den här rapporten finns på Tillväxtverkets hemsida. Så jag kommer inte stanna, utan jag kommer bara berätta att vi har studerat demografi och befolkningsutveckling och utvecklingen av den demografiska försörjningskvoten och migrationen i landet och så vidare. Vi har studerat bredbandstillgången självklart och ser samma
utmaningar som OECD ser med att det finns fortfarande stora skillnader både inom och mellan kommungrupperna när det gäller tillgången till riktigt bra och stabilt bredband. Vi ser hur utvecklingen till service ser ut och den sårbarhet som finns om en butik eller en skola skulle lägga ner någonstans i landet. Vi studerar den ekonomiska utvecklingen och hur det ser ut med innovation och internationalisering hos landsbygdsföretag och företag i tätare miljöer där företagsamheten är god i hela landet men innovationskraften och internationaliseringen är sämre på landsbygderna. Vi studerar sysselsättningen och ser att det finns stora skillnader i förvärvsintensiteten. Och kanske en väldigt viktig indikator i relation till det som OECD lyfter fram också, utbildningsnivåerna. Där vi ser att det är stora skillnader på hur man ser på sina möjligheter att utbilda sig om man bor på landsbygden i Sverige. Och att utbildningsnivåerna självklart skiljer sig mycket åt. Vi studerar också den biobaserade ekonomin, vilket då var en av de här pelarna inom OECDs ramverk också. Och vi ser att utvecklingen är god i hela landet på många håll, men att skillnaderna mellan olika kommuntyper fortfarande är väldigt påtagliga och riskerar att skapa de här klyftorna som OECD lyfter fram. Så, slutligen. OECD har ju väldigt mycket policyrekommendationer, det har de alltid. Och här har de då policyrekommendationer inom ekonomi, där man lyfter fram mycket kring innovationstakt, internationalisering, nätverkande, företagsamhet och hur utbildningen är en väldigt viktig aspekt här. Inom det sociala, att man måste förhålla sig till minskande och ibland åldrande befolkningar, hitta nya välfärdslösningar, men också investera i ledarskap, utbildning och sociala nätverk kring ungdomar och invandrare på landsbygden så att man känner att man kan och vill och vet hur man kan bidra. Men också hur äldre kan bli en del av landsbygdens ekonomi. The silver economy har man ju pratat om väldigt länge. Och inom miljö och klimat så har man också ett antal policyrekommendationer här. Och jag kommer skicka ut det här efteråt så ni kan läsa de viktigaste rekommendationerna som OECD har. Och det här är då liksom de viktigaste rekommendationerna från alla kategorierna. Och då lyfter man fram det här med snabbt och säkert bredband i alla typer av landsbygdsregioner. Man poängterar hur det är så otroligt viktigt för innovationsförmågan. Och man har gjort mycket studier kring bredbandskapacitet och hur bredbandet har nyttjats under pandemin också. Och hur sårbart det blir när man har driftstörningar och sådana saker för landsbygdsföretag. Man skriver en hel del om infrastrukturen, järnvägar, vägar, telekommunikation, utbildning, alla dess former, även för äldre, det här livslånga lärandet. Och man poängterar att politiken måste vara framåtsträvande och bygga på ett stort engagemang också ifrån landsbygdssamhällena. Och slutligen det här arbetet man har inom OECD med de rurala principerna. Och det är egentligen principer som ligger lite ovanpå så att säga den här rapporten och som handlar om hur man menar att landsbygdspolitik bör utvecklas och genomföras. Och om man ska ta någon syntes från dem så handlar det om att man ska sätta en tydlig vision för landsbygdspolitiken, en helhetssyn på politiken för landsbygdsområden som integrerar många olika politikområden. Att man ska ha en politik och insatser och myndigheters verksamhet som har tydliga geografiska perspektiv. Att man verkligen ser potentialen i alla platser. Att man stöder entreprenörskap, företagsamhet, att man främjar sysselsättningen. Att man arbetar med att stärka landsbygdens sociala, ekonomiska och ekologiska kulturella motståndskraft, utvecklingskraft. Och att man ska följa upp och utvärdera och utkräva ansvar för politiska resultat på landsbygden på ett tydligare sätt. Och här har Sverige, Chile och Finland varit pilotländer för att testa de här principerna utifrån att OECD vill börja följa upp dem i alla sina 28 länder och göra någon typ av dashboard där man kan se till vilken grad länderna har nått upp till de här principerna som man ändå på något sätt har skrivit under på eller gått med på. Så där har vi tillsammans med regeringskansliet, internt på Tillväxtverket, gått igenom de här principerna och gjort en självvärdering av hur vi tycker att Sverige presterar i relation till de här principerna och inom en snar framtid så kommer det att komma
OECDs hemsida någon typ av verktyg där man kan se på de här principerna och jämföra länder med varandra. Så det kan ju vara någonting att hålla ögonen öppna efter. Så det blir lite verkstad kring de här principerna. Och jag kan inte sluta utan att göra lite reklam för den här rapporten som vi släppte för några veckor sedan, skickade till Regeringskansliet om ett uppföljningssystem för den svenska landsbygdspolitiken. Den går att hitta på Tillväxtverkets hemsida. Det finns en sammanfattning på vår kunskapssida också, kunskap om landsbygder, som jag kan tipsa om, där det ligger väldigt mycket sammanfattningar från spännande rapporter både från oss och olika samarbetspartners då. Så, Thomas, det var en snabb genomgång av OECDs arbete med politiken för välmående landsbygder. Jag stannar där och så andas jag. Precis. Stort tack, Gunnar. Jätteintressant. Och vi tar in frågor fortsatt här i chatten. Du nämnde där tidigare lite kring klyftorna som ökar. Det skulle vara intressant att dels höra vilka skulle ni säga är de viktigaste eller värsta klyftorna, om man säger så, för Sverige? Nu ska vi ta 2 sekunder. Jag ska försöka bara sluta dela. Eller har jag gjort det redan? Du har slutat att dela. Jag har gjort det. Ja, ja. Vad fint. Ja, vad bra. Utifrån det uppföljningssystem vi har jobbat med för landsbygdspolitiken, så skulle jag väl säga, om jag också ska relatera det till vad OECD lyfter fram, så är det ju, känns det ju väldigt allvarligt det här med utbildningssystemet liksom, och möjligheten att utbilda sig i alla delar av landet. Det är ju någonting som vi ser att utvecklingen, den går ju inte åt det hållet att klyftorna minskar. Alltså man höjer nivåerna i alla delar av landet, men det är fortfarande så att det är stora skillnader i utbildningsnivå mellan kommuner i landet och mellan landsbygdskommuner av olika kategorier och mellan de tätare områdena. Och vi ser när vi tittar på de undersökningar som SKR och SCB gör kring kommuner och medborgares åsikter, att man är väldigt missnöjd med de möjligheterna man har att utbilda sig i alla delar av landet. Sen så har vi också sett då på innovationsförmåga och internationalisering, att för de, och där har vi data på länsnivå, men att för de län som har mycket landsbygdskommuner så har ju trenderna gått åt fel håll de senaste 5 åren kring hur mycket man deltar på de internationella marknaderna, och det här är framförallt för små och medelstora företag då, och hur mycket man innoverar. Och det är oroväckande om inte de företagsfrämjande systemen, de innovationsfrämjande systemen, når ut i alla delar av landet. Så det skulle jag säga att det är 2 väldigt viktiga klyftor som skulle kunna uppstå mellan städer och landsbygder. Mm. Du nämnde lite hur det fördelas, men ser du något som sticker ut? Jag tänkte geografiskt, demografiskt, i de här klyftorna, är det vissa områden i Sverige som är värre än andra? Ja, alltså vi har ju i vårat uppföljningssystem så har vi utgått ifrån den kommunindelning vi har. Och där har vi ju 3 olika typer av landsbygdskommuner, 2 typer av tätare kommungrupper, och sen har vi storstadskommuner. Och självklart är det ju så att tittar vi på de mycket glesa landsbygdskommunerna, så är det ju så att de krymper ju, alltså där människor flyttar därifrån, om vi tittar på inrikesflyttnetto. I den kommungruppen så var det ju 1 kommun som hade stabila siffror över den senaste 10-årsperioden. Alla andra hade väldigt utmanande utveckling, om vi ska uttrycka oss så. Så att det är klart att det är stora skillnader mellan den kommungruppen med mycket glesa landsbygdskommuner, som är relativt få får man ju säga, det är 10-talet kommuner. Medan de tätortsnära landsbygdskommunerna har haft en väldigt positiv utveckling, speciellt under pandemin och precis innan pandemin, både när det gäller befolkningsutveckling, när det gäller tillgänglighet och när det gäller ekonomisk utveckling. Så att det är klart att det finns stora skillnader i Sverige här. Och tittar vi på tillgänglighetssiffror så är det ju också väldigt talande. Mm. Men kan man säga då generellt, hur står sig Sverige och den svenska landsbygdspolitiken då i förhållande till OECDs ramverk, principer och olika rekommendationer? Ja, alltså när vi gick igenom den svenska politiken, som då, alltså man får ju förstå att den är väldigt, väldigt bred. Alltså det är ju väldigt många olika perspektiv, och man kan ju välja kan man inte göra, men man måste tänka väldigt noga när man svarar på de här principfrågorna som OECD har, vad vi i Sverige menar med
multinivå genomförande till exempel, där vi inte får glömma bort LIDER, vi får inte glömma bort kommunernas roll, vi får inte glömma bort det regionala utvecklingsansvaret i relation till landsbygdsutveckling och så vidare. Så jag skulle säga att när det gäller liksom omfattning och ambition för landsbygdspolitiken så befinner sig Sverige relativt väl i relation till paradigmet. Och när det gäller genomförande och styrning, vi har ju anammat många av de principer man lyfter fram. Vi har ett myndighetsnätverk där politiken genomförs i samverkan. Vi arbetar med regioner och länsstyrelser och kommuner. Vi har uppdrag, eller vi har insatser som riktar sig till kommuner på många olika sätt när det gäller näringslivsutveckling och statsbidrag. Vi har LIDER som står för ett väldigt tydligt underifrån perspektiv och liksom deltagande i politikens genomförande. Men kanske man skulle kunna säga att när det gäller well-being så har vi ju inte riktigt kommit så långt som vissa andra länder har kommit. Alltså vi har inte riktigt samma ambition när det gäller det här med well-being i vår landsbygdspolitik som en del andra länder har. Jag har läst en del bland annat ifrån Finland där man har well-being eller livskvalitet mycket mer centralt i sin landsbygdspolitik. Där har man ju en skrivelse till regeringen som heter Ett välmående Finland som handlar väldigt mycket om well-being och där man, om man nu roar sig att göra sökningar på ord, kan hitta sådana ord som livskvalitet, livskraft och välmående. Och roar man sig med att göra samma sökning i den svenska propositionen som ligger till grund för vår landsbygdspolitik så hittar man inte de orden. Så att där kan man ju se en stor skillnad i hur man har ramat in landsbygdspolitiken idag. Där Sverige talar mycket mer om förutsättningar och förmågor för företagsamhet och tjänster och service. Och det är självklart sånt som finns där i bakgrunden och som skapar det här välmåendet. Men just den här ambitionen att sikta in sig på välmående och då också mäta välmående på ett annat sätt. Den ser vi mycket tydligare i Finland. Och där ser vi också en annan typ av genomförande. Där har man ju en rural committee med över 30 delegater som jobbar löpande med en deliberativ diskussion kring hur landsbygdspolitiken ska utvecklas och genomföras i Finland. Och det saknar vi ju i Sverige om man tittar på genomförandet till exempel. Mm. Så vi ska hela tiden reflektera över OECDs ramverk och vad det kan hjälpa oss med. Och också se på de här goda exemplen som finns i andra länder. Mm. Ja, men definitivt. Mm. Kul att du nämner det, särskilt Finland har vi inom landsbygdsnätverket jobbat en hel del med. Och jag tänker även på de här mätningarna som görs regelbundet årligen. Generellt de lyckligaste land så är väl Finland och Danmark kanske de som ofta ligger i topp. För Sverige kommer väl inte så långt ner i sig. Nej, Sverige presterar ju väldigt bra på alla de här mätningarna kring livskvalitet. Tittar man på Esbons kartor som jag visade i presentationen så har vi både goda förutsättningar och uppvisar väldigt höga nivåer. Utan det handlar ju också om, men det kan sätta tonen för landsbygdspolitiken och hur man genomför den och vilka insatser som man väljer att fokusera på. Hälsa har ju kommit upp mer och mer inom den nya regionala utvecklingspolitiken där hälsa och välbefinnande dyker upp som ett viktigare tema. Så att det är väl ingen vad säger man, högoddsare att det skulle kunna bli så inom landsbygdspolitiken också, att man mer börjar tänka i termer av det här OECD-paradigmet även i Sverige. Mm. EU har ju den här nya long-term vision. Mm. Hur skulle du säga att OECDs ramverk och arbete relaterar till det arbetet? Ja, faktiskt väldigt, väldigt spännande och vi hade faktiskt ett möte här med Landsbygdsnätverket i förmiddags där vi pratade just om long-term vision, EUs long-term vision. Och det är ju självklart så att det finns många beröringspunkter och många likheter mellan det som EU nu flaggar upp som en vision för 2040 där man liksom gör ett ganska kraftigt ställningstagande för vart man vill någonstans med den landsbygdspolitik man har. Den jordbrukspolitik som man också har i pelare 2 inom CAP, inom EU och hur den ska verka. Och här har ju liksom intressenter fått komma in på ett annat sätt. Man säger människor och organisationer fått svara på vad man tycker och vad man har för åsikter kring det här. Och det som, om man tittar sen på det som har trillat ut, det som är long-term vision, så är det väldigt många likheter. Det man kan se som skillnader är att OECD, kanske på grund av sin historik, trycker väldigt mycket mer på den ekonomiska utvecklingen,
hur ekonomi och välfärd hänger samman. Och man trycker väldigt mycket bredare utifrån ett sektorsperspektiv. Man trycker ju på näringslivet bredare än man gör i long-term vision, där man trycker väldigt mycket på de agrara och skogsbaserade sektorerna och den blå ekonomin. Man trycker väldigt mycket mer på små och medelstora företag, innovation, internationaliseringsgrad, och man trycker väldigt hårt på smart specialisering i OECDs ramverk. Och det är lite förvånande att man inte gör det i EUs long-term vision, för smart specialisering är ju ett europeiskt verktyg. Det har ju kommit utifrån EU-kommissionens arbete med civila plattformen, och det har ju genomsyrat genomförandet av framtida regionalfond bland annat. Men här i long-term vision så väljer man att inte lyfta upp det lika tydligt, medan OECD som en internationell organisation lyfter upp smart specialisering som ett väldigt viktigt verktyg för landsbygdsutveckling. Sen så trycker man ju väldigt hårt inom OECD på det här med utbildning. Det saknas inte i long-term vision, men det är inte lika genomsyrande som det är i OECDs ramverk, där man pratar just om utbildning, livslångt lärande och hur utbildning är viktigt både för unga för att kunna bli en drivande kraft också inom landsbygdens utveckling, och hur man behöver arbeta med utbildning på landsbygden och hitta nya sätt för det, distansundervisning och sådana saker. Och sen det tredje som jag har noterat är att frågan kring demografi, människor, hälsa, silver economy, sådana saker, det saknas lite grann i EUs long-term vision. Man lyfter inte den frågan lika tydligt, hur man ska inkludera åldrande befolkningen både i processerna kring landsbygdsutveckling, det demokratiska, det arbete som ska göras, det sociala arbetet som ska göras. Och man pratar inte heller så mycket om hur man ska få den åldrande befolkningen att kunna arbeta på nya sätt längre för att möta de demografiska utmaningarna. Så det finns en del skillnader mellan OECDs arbete och det som EU nu kommer med i sin long-term vision. Mm. Sen vad det betyder, det får vi ju se, för EUs long-term vision ska ju omsättas. Där har man ju politik och muskler. Man har fonder, man har europeisk politik. Det har inte OECD, utan OECD kommer med fakta, kunskap och rekommendationer, ofta i form av goda exempel på nationell politik. Då. Men är de här skillnaderna någonting som Sverige som nation ser som problematiska, så att man driver förändringar i long-term vision eller i OECDs ramverk? Det vet inte jag. Det enda jag vet är att Sverige har kommit med ett positionspapper. Regeringskansliet har kommit med ett positionspapper kopplat till long-term vision, där man ber att få återkomma när man ser mer vad det kommer handla om i verkligheten. Och att man har en aktualiseringsprocess just nu kring landsbygdspolitiken, där man självklart ser vad long-term vision innebär och vad det bidrar med. Men vad jag vet så har inte Sverige gått så långt som att man vill ha några nya perspektiv in i long-term vision. Jag tror inte att man har riktigt de möjligheterna just nu, utan long-term vision har kommit och den bygger på en konsultationsprocess i hela Europa. Så att, men det är någonting som vi får se hur det utvecklas. Long-term vision är fortfarande väldigt, väldigt ny, och den har ju siktet inställt på 2040. Så att, det är långa processer vi talar om. Men hur den implementeras i Sverige, det kan ju bli avgörande för våran landsbygdspolitik såklart. En lite spaning här, du inledde med de här paradigmskiftena. Och jag vet att vi som jobbar med landsbygdsfonden och andra utvecklingsfonder har ju gått kanske från, och jordbrukarstöden, från ett bidragstänk till att vi pratar ju stöd nu då. Och stöden, det är ju för att vi vet att företagen och stödmottagarna är med och uppfyller de mål som samhället har satt upp i olika områden, miljö till exempel, integration och allt vad det kan vara. Är det någon spaning du känner igen också, att vi kanske går mot mer att se stödmottagarna som verkligen genomförare av de målen vi har i samhället? Mm. Jo, men precis. Och så har det ju varit i tidigare, om man ska tala kring paradigm, så var det ju det som låg lite till grund för det paradigmskiftet man såg framåt 2006 och som låg till grund för det nya tänk som kom med EUs nya jordbrukspolitik då, att vi talade om kollektiva nyttor, vi talade om positiva externaliteter i jordbrukslandskapet, och vi talade också om att ha ett större förtroende för vad olika lokala grupper och aktörer och människor kan åstadkomma, och att man på så vis skulle jobba med andra typer av,
av stöd eller bidrag eller resurser i projekt. Sen vad det har för implikationer på det nya paradigmet, det känner jag inte att jag kan uttala mig om, men det är möjligt att man drar det här ännu längre nu kring det här med socialt företagande, sociala innovationer. Man pratar väldigt mycket om partnerskap. Vi ser ju i Sverige att det finns partnerskap kring olika typer av service. Det finns de här lokalekonomiska partnerskapen, ofta i städer, för att hantera olika frågor mellan olika organisationer och kommuner. Så att, hur vi rör oss där i skalan kring vad som är stöd och vad som är partnerskap, den är väldigt intressant. Bara som en parentes som jag hinner då, så var frågan uppe på lokalekonomidagarna på SLU förra året, och den kommer säkert upp i år igen, kring det här med partnerskap snarare än stöd. Och då var det just många exempel på sådana partnerskap där man menar att vi får inte stöd, vi utför ju en service, och det gör vi i partnerskap med kommun eller myndighet. Så att, det tror jag är en intressant spaning att göra, och hur vi ska se på det här med ansvarsfördelning och resursfördelning. Mm. Perfekt. Jag tror vi får dra ett streck för frågepasset här. Stort tack, Gunnar Lindberg, Tillväxtverket. Tack så mycket. Jätteintressant. Tackar.